Så varmt välkommen till ett yogapass, startpaket 2. Där vi ska få ner stressen, mjuka upp våra höfter, rygg, axlar, stärka nervsystemet bland annat. Så börja med att du sluter dina ögon. Sitt där du sitter, du kan sitta på yogamattan eller på stolen. Känn sittbenen, ryggen som sträcker sig uppåt. Ögonen som är slutna och gå inåt här nu en liten stund. Under de här 30 minuterna. Känn axlarna som får falla ner. Och så börjar du ta långa djupa andetag in och ut genom näsan. Och du känner när du andas in att magen, den får expandera. Bröstkorgen får utvidgas åt alla håll och kanter. Och när du andas ut så känner du att allting får falla ner. Och du andas ut all luft. Och sen andas du in igen och fortsätter det här flödet av det långa djupa andetaget. Och får det riktigt långt och djupt. Utan att det känns obekvämt. Fokus är i tredje ögat hela tiden. Du tänker satt när du andas in. Och nam när du andas ut. Du känner flödet i det här andetaget, flödet in genom näsborrarna, ner i luftstrupen, bröstkorgen, magen som följer med, expanderar och sjunker in igen och luftströmmen som flödar ut igen när du andas ut. Och så andas du in helt och fullt, fyller på ända upp till så att det känns i nyckelbenen. Håller andan inne en liten stund utan att du spänner dig någonstans. Och så andas du ut, tömmer, andas in igen, håller och andas ut. Och så för ihop dina handflator mot varandra. Vi ska tona in oss i yogapasset. Med ett mantra, Ong Namo Gurudev Namo, 3 gånger. Så för ihop handflatorna och gnugga lite lätt. Och så placerar du tummarna så att de kommer mot bröstbenet. Axlarna får slappna av. Ögonen är slutna. Blicken in i tredje ögat. Andas in. Och andas ut. Och andas in för att tona in. Ong Namo Gurudev Namo. Ong Namo Gurudev Namo. Ut. Och kom ner med händerna på knäna och grabba tag om knäna. Vi ska börja med sufi-cirklar. Så du börjar med att du roterar över kroppen i stora cirklar. Och här får du känna efter hur stora cirklar som funkar för dig. Så du kan tänka dig som att du har en pelare i mitten. Och så ska du försöka rotera runt över kroppen kring den här pelaren. Så ryggraden, den flexas åt alla håll och kanter. Du andas in i den främre delen av cirkeln och andas ut i den bakre delen. Axlar, käkar får slappna av. Så det får vara en mjuk, inkännande rörelse, sufi-cirkel.
fokus är i tredje ögat, sat och nam, till andetaget. Och låt andetaget bli riktigt djupt så att det känns ända ner i magen. Och så hittar ett ställe där du byter riktning och gör åt andra hållet på precis samma sätt. Lika inkännande och att rörelsen följer andetaget hela tiden. Det här djupa andetaget. Ansiktet får vara mjukt och avspänt. Och så kan du börja göra det här sufi-cirkeln så att den blir mindre och mindre. Precis som att du skulle sträva in mot mitten. Så för varje varv så blir den här rörelsen lite mindre och mindre. Och så stannar du upp, sträcker upp ryggen, drar in hakan. Avsluta med rotlåset, hoppar över det om du har menstruation. Andas in. Andas ut. Tömmer helt och hållet. Håller andan ute, kniper anusmuskulaturen, drar upp urinvägstrakten, drar in naveln, håller. Och så släpper du rotlåset, andas in och andas ut och slappnar av. Ta några långa djupa andetag här och känn efter hur det känns i kroppen. Och andas in. Och andas ut. Nästa övning är höftböj. Så du vrider över kroppen åt vänster så att näsan pekar mot vänster knä. Och så placerar du händerna på vardera sida om vänster knä. Sitter du på stol, vilket du också kan göra, så kan du ha händerna på knäna och ta stöd där. Och här andas du in. Andas ut. Kommer ner med överkroppen över det vänstra benet. Magen först, bröstkorgen sen och huvudet sist. Och så går du ner så långt ner som det funkar för dig och din kropp. Känner efter att bägge sittbenen är kvar i underlaget. Och placerar händerna, armbågarna som stöd. Och är i den här positionen en liten stund. Andas långa djupa andetag. Närvaron i tredje ögat, satt och namn till andetaget.
Och andas in. Och andas ut. Och så kommer du försiktigt upp igen med överkroppen. Och kommer du över till den andra sidan, till högra sidan. Jag gör precis på samma sätt. Placerar händerna på vardera sidan det högra knät. Andas in. Och andas ut. Och så kommer du ner med överkroppen över det benet. Så långt ner som det går. Utan att du lyfter sittbenen. Känner att det är bekvämt där. Och stannar upp. Och andas djupa andetag. Andas in och andas ut och så kommer du försiktigt upp igen med överkroppen. Kommer in mot mitten och så ska vi göra den sista höftböjen. Där du placerar händerna framför dig på golvet och sitter du på stol så får du ha händerna på bägge knäna. Andas in, andas ut och så kommer du ner framåt med överkroppen, magen först, bröstkorgen sen, huvudet sist. Stannar upp där det tar stopp och sen är det långa djupa andetag här. Andas in, andas ut och så kommer du försiktigt upp igen med överkroppen. Sätter dig i lätt meditationsställning, händerna på knäna, handflatan uppåt och pekfingerspetsen mot tumspetsen. Känner inåt hur det känns i kroppen och låter andetaget få flöda genom. Axlarna får slappna av. Bara vad är den känslan som infinner sig i dig just nu? Och i nästa övning så ska vi mjuka upp axlarna. Så du placerar händerna på knäna eller låren, någonstans där det känns bekvämt. Sträcker upp ryggen, drar in hakan lite grann. Och så andas du in, lyfter upp bägge axlarna uppåt mot öronen. Andas ut, släpper ner försiktigt igen. Så andas in, lyfter upp. Andas ut, släpper ner. Ögonen slutna. Och fokus i tredje ögat. Satunam till andetaget. Käkarna släpper taget. Och så andas du in, lyfter upp axlarna en sista gång mot öronen. Pressa lite inåt halsen, håller andan inne. Och andas ut, släpper ner axlarna. Slappnar av en kort liten stund innan vi går vidare till nästa.
Och så andas du in, lyfter upp den vänstra axeln uppåt och den högra neråt. Vi ska göra alternerande axellyft. Andas ut, lyfter upp den högra, sänker den vänstra. Och så fortsätter du att i takt med andetaget lyfta och sänka dina axlar. Så det blir lite som en gungbräda mellan axlarna. Även här att käkarna får slappna av. Och andas in, lyft upp bägge axlarna uppåt mot öronen, pressa lite inåt halsen, håll andan inne. Och så andas du ut, släpper försiktigt ner dina axlar igen. Och slappnar av, ta några långa djupa andetag, vi har en övning kvar innan avslappningen. Och i den sista övningen så är det också en axelövning, skulderrullning. Så du börjar med att lyfta upp axlarna upp mot öronen. Och här ska du nu andas in och dra dem bakåt och neråt. Och när du har kommit ner så andas du ut, dra dem framåt och uppåt. Precis som att du skulle göra en rotation med dina axlar. Här får du känna efter hur stor rörelse som det funkar för dina axlar. Har du problem med axlarna så kan du göra en lite mindre rörelse. Så låt den här rörelsen få följa andetaget. Andas in, bak och ner. Andas ut, fram och upp. Ansiktet får vara mjukt och avspänt. Och fokus är fortfarande i tredje ögat. Och så andas du in, lyfter upp axlarna upp mot öronen, pressa lite inåt halsen, håller andan inne. Och andas ut och släpper ner axlarna och sitt där en liten stund och känn efter hur det känns i kroppen. Ta några långa djupa andetag. Och så är du varmt välkommen att komma ner på rygg för en guidad avslappning. Så känn att du ligger bekvämt till rätta med ögonen slutna. Och så tar du ett långt djupt andetag in. Och andas ut och så släpper du andetaget och låter det bara sköta sig helt självt. Och följer med i den här guidade avslappningen där kroppsdel för kroppsdel får slappna av. Så känn att din uppmärksamhet dras ner mot dina tår. Och från tårna så sprider sig en skön känsla av avspänning uppåt genom kroppen. Genom fötterna, anklarna, smalbenen och vaderna, knäna och knävecken.
och mjukt vidare upp genom låren, höfter, baken, upp genom ryggen, genom hela ryggraden, genom ryggens alla muskler, från ländryggen och uppåt, ända upp till axlarna. Magen, bröstkorgen får slappna av. Och sen mjukt vidare ut i armarna, överarmar och underarmar, händer, fingrar och handflator. Och den här känslan av avspänning fortsätter upp genom nacken, halsen, käkarna, ansiktet. Hela huvudet slappnar av. Ansiktet är mjukt och avspänt. Hela du slappnar av från topp till tå. Varenda liten muskel får släppa taget. Allting får vara helt, helt stilla en liten stund. Där du bara får vara i den här sköna vilan. Så ligg kvar på det här viset i någon minut till och bara slappna av och sjunk djupare och djupare in i vilan. Så var det dags att komma tillbaka igen, så ta ett långt djupt andetag in och andas ut och börja röra lite på fingrar och tår, fotleder och handleder, och sträck upp armarna upp över huvudet och sträck ut hela kroppen, och så gör du en kattsträckning där du placerar höger fotsula på vänster knä, ta tag om det högra knät med vänster hand, dra ner åt vänster så att du får en vridning i kroppen. Höger arm snett uppåt. Och andas. Och så vrider du tillbaka. Gör en kattsträckning åt andra hållet på precis samma sätt. Placera vänster fot på höger knä. Dra åt höger. Vrid, andas. Och vrider tillbaka och kommer upp sen med fötterna och händerna i luften och gnuggar fotsulorna mot varandra och handflatorna mot varandra. Och så drar du ner knäna mot bröstkorgen och virar om med armarna, vaggar lite från sida till sida. Och så kan du börja gunga längs med ryggraden, snärta till och gunga upp. Och så sätter du dig, sätt dig bekvämt för en meditation. Vi ska göra en meditation som heter starka nerver och ett lugnt sinne. Så sätt dig bekvämt i lätt meditationsställning eller på en stol. Sträck upp ryggen och dra in hakan så att du får en rak hållning, en rak linje i ryggen upp i nacken. Och här ska vi sitta i en mudra, en hand- och fingerposition. Så för oss kvinnor så tar du vänster hand, placerar ringfingerspetsen mot tumspetsen. Övre fingrar pekar rakt upp så känner du att du slappnar av i axeln. Och den högra handen är på höger knä, lillfingerspetsen mot tumspetsen. Och för män så är det tvärtom. Då har du höger hand, ringfinger mot tumme, och vänster hand, lillfinger mot tumme. Så, sätt dig i den här positionen för kvinnor. Ringfinger mot tumme, vänster hand, höger hand, lillfinger mot tumme. Slut dina ögon. Känn att axlarna får slappna av här. Fokus är i tredje ögat och långa djupa andetag i den här positionen.
Så andas du in. Håller andan inne och så kommer du upp med händerna. Skaka loss fingrarna, händerna. Bara skaka en liten stund. Och så kommer du ner med händerna på knäna. Ta några långa djupa andetag där och känner efter hur det känns i kroppen. Hur det känns i sinnet efter det här yogapasset. Vi ska tona ut oss i yogapasset. Så för ihop dina handflator mot varandra. Tummarna mot bröstbenet är höjd med hjärtat. Vi ska tona ut oss med tre långa sat nam. Så slut dina ögon. Sträck upp ryggen och fokus i tredje ögat. Andas in. Och andas ut. Och andas in för att tona ut. Sat nam. Sat nam. Sat nam. Andas in. Andas ut. Och kom ur ställningen.